Mycket spännande statistik i USA idag. Vi ska över till Bengt Göransson för Rapport. Hallå Bengt, kan du berätta hur har man mottagit den statistiken som vi sett så här långt? Ja, den som kom allra först där som konsumenterna, den bara bekräftar ju att de håller stenhårt i plånboken och spenderar ingenting här. Och det var det som också gjorde att indexen föll kraftigt under den inledande handeln. Men sen kom den här som jag tycker man överdriver lite grann, men man kallar det för en stor överraskning, att tillverkningsindustrins index för förra månaden, det fortsätter att falla, men inte riktigt i samma branta takt, snabba takt som tidigare. Och det är Thomas som ett plustecken att vi kanske är på väg att se någon form av botten här. Och sen den nyheten eller den statistiken kom ut så har ju också Dow Jones återhämtat sig något, bara ner 0,5% just nu. Vad är det annars som styr denna dag? Ja, samtidigt, det måste vi också säga, Nasdaq ligger ju på plus, rätt så övertygande. Där ser jag att volymen håller på att öka sedan ett par minuter tillbaka. Så vad är det då som styr idag, måndag? Ja, idag är det nog frågan om man orkar tro på den här statistiken och kanske hålla sig kvar. Men annars är det här Obama-spöket som flaxar runt här inne hela tiden i stort sett. Vad kommer han att göra och när kommer han att göra det? Det värsta är att den här stora frågan har kommit upp också. Kommer någon form av stimulanspaket överhuvudtaget? Kommer han att klara av det här? Är det bara Obama man snackar om nere på golvet eller finns det något annat som handlarna har tagit till sig? Ja, det är det som man har i bakhuvudet hela tiden. Men annars börjar man ju nu fundera på hur man ska positionera sig inför fredagens viktiga jobbsiffror. Fredag redan nu alltså. Vi hörs senare ikväll, Bengt Göransson, för en rapport om sluthandeln.